Hallå allihopa. Den här låten som körs nu, Grenade, hur man uttalar det, har jag fått på hjärnan. Så jag typ lyssnar på den hela tiden för att jag ska bli av med den på hjärnan. Fast den är bra, så det gör kanske ingenting att jag lyssnar på den ändå. Jag måste bara berätta vad vi gjorde igår. Eller vad jag gjorde igår, heter det. Först var vi hemma hos Julia i min konfirmationsgrupp. Med henne och Victoria och Matilda. Sen åkte vi hem och då spelade jag match. Och vi förlorade tyvärr med 2-0. Fast det var uber svårt att spela. För att... vad heter det? Det var så isigt. Det var liksom så här... det var så att vi körde på konstgräs. Och då var så här, de här plupparna, om man ska säga, på marken. De var så här frisna. Så man åkte upp på bambu på halis. Typ, så man gled så här. Ja. Men det var väldigt kul i alla fall. Great. Sen så efter så snabbade jag mig hem. Typ gjorde mig ordning på en halvtimme och drog till Julia. En annan Julia. I mitt fotbollslag. Och som vi firar henne för hon fyller år idag. Grattis Julia. Och vi hade skitkul. Gud, jag kanske ska stänga en garderob. Vi håller på att städa, det är därför. Sådär. Vad var jag någonstans? Vad gjorde du igår? Just det. Vi åt tacos. Jättegott. De hade gjort så här värsta buffén. Och, ja, jättefint hade de gjort. Så det var asgott. Åt mig tjock. Nej, skoja. Nej. Jag åt väldigt, väldigt mycket i alla fall. Och det var asgott. Verkligen. Och sen... Så åt en massa godis och körde jag aldrig och vet, så här, pekleken. Jag visste inte vad det var för något innan, kanske efter, jag vet inte. Det var typ så här, vem har fina smile? Så typ henne, typ så här, ska man peka av och så. Ja, det var kul och sen satt vi och pratade. Vi var 14 tjejer tror jag, eller 12 eller ja, vad vi nu var. Så ja, det var skitkul och det var så här... Alla hade någonting att säga hela tiden och man lyssnade och det var, körde vi något typ så här, gick runt bordet typ så här, jag är rädd för lalala och så här. Ja. Och sov vi över där hos henne. Det var hela hennes övervåning var helt full med madrasser för alla sov och det var skitkul. Så vi vaknade sent och idag så vaknade vi och så sjöng vi med hennes föräldrar för henne och hon fick lite paket. Nice, hon fick ju pack Converse vita och jag är så avundsjuk. Och så fick hon en skitsnygg jacka också. Shit, pommes frites. Och ja, det här är i alla fall, vad heter det, ens fobier heter det. Eller ja, fobier, men typ så här, lite vad man tycker är äckligt. Kan jag säga vad mina är? Lite roligt för er att veta kanske. typ, så här... offentliga toaletter och så är det så här hårstrån runt handfatet. Jag tycker inte jag är så jättefräscht. Och sen tycker jag det är äckligt när man gör så här med ögon så här, ja ni förstår. Usch. Lyfter upp och så man ser det här röda och så, det tycker jag är äckligt. Alltså inte bara så här, såna här ögon, det tycker jag är skitfint, men alltså du vet man håller på så här och usch. Sen har jag en typ fobi för sjukdomar och så. Jag är skiträdd att jag kommer få någon eller ja, någon jag känner kommer få en sån här sjukdom som är dödlig. Och, eller typ att jag föder ett barn som har något sånt. Och det, gud, jag vet inte vad jag ska ta mig till ifall något skulle hända. Sånt skulle hända. Vad var det mer? Jag hade någon... Jo, sen tycker jag äckligt med huggormar. Jag tycker inte så äckligt med såna här stora, ni vet, så här på akvarium. Typ så här stora, feta, orangea eller gröna är det, ja. You name it. Men inga sådana med typ såhär huggormar som ligger såhär på sommaren och såhär solar och så. Så kan man vara nära på att kliva på dem och så kollar de upp såhär på en. Och det. Usch, då är jag rädd att jag ska bli biten och så får jag någon infektion och så är det handlar med sjukdomar. Gud. Så det är typ det. Men ja, nu vet ni det. Och nu har jag suttit här i hur länge som helst vid datorn. Så nu ska jag fortsätta och ställa mitt rum. Och göra lite läxor. Men ja, vi ses hörni. Puss, puss på er. Hejdå.